Och då kopplar vi in Fredrik Elg, professor i virologi vid Umeå universitet. Hallå. Hej. Ja, din bild då, åsikt. Har vi en andra våg i Europa om vi börjar där? Det där är ju semantik, vad vi ska kalla det för. Men vad vi har är en ökad smittspridning av den pandemi som har pågått ända sedan i vintras. När man pratar om influensor så är det här med andra vågen någonting annat. Men det är en kraftig ökning i södra Europa och Tjeckien som vi hör om. Om vi försöker att definiera en andra våg då lite grann. Alltså att smittspridningen på något sätt når en sån nivå att myndigheterna känner att det är svårt att kontrollera. Att sjukvårdsresurser börjar bli ansträngda till bristningsgränsen. Ja. Om man säger att det... Ja, jag skulle vilja uttrycka, om vi kallar det, om det är en andra våg. Jag tänker att vi är i Sverige just nu... har vi ett väldigt bra utgångsläge. Vi är med all största sannolikhet inne i början av en sån ökning av smittspridningen som man skulle kunna kalla en andra våg. Och därför så bör vi verkligen ta lärdom nu och ta höjd för det som eventuellt skulle kunna hända här också. Det som vi ser nu i Skåne, Uppsala, Stockholm, Örebro och på andra ställen att det är ökad smittspridning, det ska vi se väldigt allvarligt på, för vi vill inte komma in i en situation där sjukvården blir lika belastad som i vintras. Så där skulle vi faktiskt kunna bli. Så om jag har några korta sekunder på mig nu och säga någonting, så är det att vi måste ytterligare öka våra insatser för att minska smittspridningen. Och vi har faktiskt en hel del grejer som vi kan ta till. Och jag hörde nu på 4:45 Ekot att man har en studie i Edinburgh visar att publikarrangemang, att skippa publikarrangemang och att där det är stor smittspridning, stänga skolor, det har visat sig vara mycket effektivt. Och det som jag har försökt predika ganska länge, det är ju att vi även i Sverige bör använda oss av munskydd för att slippa den här snabba smittspridningen. Om vi gör det allihopa solidariskt, då minskar vi smittspridningen åt alldeles oerhört. Och vi är ju så kloka här i landet, så vi har lyckats ju hålla ner den här smittspridningen under sommaren. Och nu tycker jag att det är extremt viktigt att vi verkligen tar i. Och jag skulle vilja höra mer action från Folkhälsomyndigheten när det gäller den här saken. Man ska förlåt. Jag ska bara, det här med munskydd finns det ju delade meningar. Ja, det gör verkligen det. Men det finns delade meningar om det, men globalt är det ju ingen delad mening om det. Nej, men här i Sverige är det bra att säga. Jag pratar nu utefter vetenskap och beprövad erfarenhet och det som används internationellt. Ni pratade ju om Tyskland tidigare. Det är ju ett fantastiskt exempel där man är på tårna kring varje enskild grej. Där är det munskydd, där är det mycket, mycket mer effektiv smittspårning med mycket fler personal anställd för den saken. Förlåt, Fredrik, vänta bara, en sista grej då. I Edinburgh så sa man ju faktiskt det här nu alldeles nyss, att det är de många sakerna som vi måste göra. Det är det ena. Vi ska ta till alla verktyg vi har i lådan nu för att stoppa den här smittspridningen. Och det är särskilt viktigt eftersom våra äldre nu får rekommendationen att röra sig friare i samhället. Och de är mycket mer utsatta för risker när det gäller den här sjukdomen än vad yngre människor är. Men du Fredrik Elg, oaktat vad man tycker om hur Sveriges strategi såg ut i våras, kan det vara så, om man jämför med Tjeckien som vi hörde Caroline prata om tidigare till exempel, där fallen var extremt få i våras, så har Sverige idag ett mycket bättre utgångsläge att trots inte så hårda nedstängningar kunna klara det här bra, i och med att vi har en större immunitet i befolkningen? Ja, men alltså, vi har ju ingen stor immunitet i befolkningen. Vi har inte i närheten av att ha en skyddande flockimmunitet, så att vi är väldigt känsliga för fortsatt smittspridning här också. Det är tveklöst så. Det vet vi med de serologiska undersökningar som är gjorda. Fredrik Elg, jag sitter också och tänker på den debatt som ju blev igår när det kom tydliga lättnader då när det gäller här i Sverige till exempel. Lättnader för 70 plus och med 300-gränsen nu inom idrott och kultur.
Var det ett bra besked med tanke på vad man ser? Alltså, när det gäller de äldre så är det ju så här att det är ju ett bra besked. Jag menar, det har varit väldigt konstigt det här att, att en hel grupp, alla som är över 70 år, 1,6 miljoner svenskar ska sitta hemma under så lång tid. Det är ju verkligen inte bra. Men om vi kommer precis just nu med en ökad smittspridning. Nej, men alltså om vi nu... Det är klart att tajmingen där var ju inget vidare. Det hade varit mycket bättre om de hade fått komma ut så att säga under sommaren när det var riktigt låg smittspridning, för att vi kunnat anpassa oss. Nu händer liksom allting på en gång. Nu ser vi en ökad smittspridning. Skåne, Uppsala, Örebro, Stockholm och andra ställen. Parallellt med det så säger vi att nu är det okej med 300 i publiken och att 70-plussarna ska kunna röra sig friare i samhället. Det kan ju ställa till det, men det behöver inte göra det om vi tar till de verktyg som finns i lådan. Ännu mer testning, testa även folk utan symptom, anställ mer folk för smittspårning. Det är inte en jättesvår uppgift, utan det är bara att sitta i telefon och ringa till de kontakter och så vidare. Och jag säger igen, alltså, på med de där munskydden. Varför ska vi sticka ut så fruktansvärt? Man vet ju att om både den som är smittsam och den som eventuellt mottar smittan har på sig munskydd, så minskar vi radikalt risken. Inte helt och fullt, men det här handlar ju precis som om allting annat. Mm. Om att minska riskerna. Fredrik Elg säger det. Caroline Salzinger, vår korrespondent, du har lyssnat. Den debatt som vi nu för här i Sverige om lättnader och vad som kan hända, om du jämför med debatten ute i Europa? Ja, alltså om man jämför det med i Tyskland så har vi ju en helt annan debatt. Till exempel munskyddsfrågan är ju, som Fredrik säger här, den anses ju vara avgjord sedan länge här i Tyskland. Sen har man ju inte haft regler för speciella befolkningsgrupper på det sättet heller. Man har heller inte haft såna stränga regler vad gäller kulturarrangemang på ett tag. Så att här skärper man ju vissa restriktioner nu igen. Medan man kan tycka att det är intressant att Sverige i vissa fall då går åt andra hållet. Fredrik Elg, innan vi slutar, vi började det här samtalet och tala om en andra våg. Nu får du vara väldigt kort här, men du sa att det är en semantisk fråga. Men vad skulle du vilja sätta för etikett på det vi ser just nu? En kraftig ökning av den första vågen. För en andra våg, om man nu har väldigt kort tid, kan jag inte förklara det direkt. Men alltså en andra våg, det är om man har i en första våg nått flockimmunitet och sen kommer viruset tillbaka muterat och slår igen i stora delar av befolkningen som hade infektionen från början. Men där är vi ju inte alls nu, för det är en liten del av befolkningen som har varit infekterad, utan vi har bara en fortsättning på den första vågen, och vi fick en paus över sommaren av olika skäl. Men nu drar det igång igen på grund av att vi är närmare varandra, vi jobbar nu inte lediga, och det blir också kallare och torrare, och då sprids det här viruset lättare från människa till människa. Fredrik Elg, professor i virologi vid Umeå universitet. Tack för att du var med.